Då ska vi titta på vinkelräta linjer. Jag ska ge exempel på en rät linje som är vinkelrät mot den här linjen. Och då ser jag så här att för vinkelräta linjer gäller att K1 gånger K2 är lika med minus 1. Så lutningen för den första linjen multiplicerat med lutningen för den andra linjen är lika med minus 1. Jag börjar med att skriva om den här i K-form. Så 6y minus 2x är lika med 10. Jag adderar 2x på båda sidor så får jag att 6y är lika med 2x adderat med 10 dividera med 6 på båda sidor så får jag att y är lika med 1 tredjedels x adderat med 10 sjättedelar. Eller här kan vi skriva 5 tredjedelar istället. Om vi förenklar det. Det spelar inte så stor roll om vi skriver 10 sjättedelar eller 5 tredjedelar här. Det som är viktigt är att få fram att k1 är lika med 1 tredjedel. För då får jag det att en tredjedel Multiplicerat med lutningen för den andra är lika med minus 1. Och så får jag multiplicera med 3 på båda sidor här för att få K2 är lika med minus 3. Så lutningen för den andra linjen är minus 3. Och sen då så när jag har kommit så här långt. Så kan jag säga då att den andra linjen är då y är lika med minus 3x om jag skriver den på k-form. Tänk k-form. y är lika med kx plus m här. K-värdet för den andra linjen minus 3. Så minus 3x. Och sen då så ska jag skriva ett m-värde här. Och jag kan skriva eh, vilket värde jag vill. Jag kan också lämna den här, det här tomt. Och då betyder det att m-värdet är noll. Jag kan ju skriva till exempel att m värdet är 3 så det här är en rät linje. y är lika med minus 3x är en annan rät linje som är vinkelrät mot den här. Eller y är lika med minus 3x minus 73. Eller y är lika med minus 3x plus 576 000. Det spelar ingen roll. m värdet får jag välja helt fritt. utan Det viktiga är att det här k värdet Tillsammans med k värdet för den andra linjen. När jag multiplicerar dem med varandra så ska värdet bli 1. Då har jag hittat en, en linje som är vinkelrät med den andra. Så välj här då en valfri, eh, en valfri linje. Då. Man ska inte skriva fler än en men ni kan välja vilken ni känner för.